Här i Catena Arena är det nästan tomt den här fredagen. Rögle befinner sig på en roadtrip i Gävle där matchen igår mot Brynäs slutade med förlust 2-1. Trots ett skottmässigt övertag för Rögle så lyckades de inte överlista målvakten Samuel Ersson i Brynäskassen. Vi ska lämna upp till Gävle och Lasse Mauritsson som är på plats med Magnus Wenström och Anton Bengtsson för att summera matchen igår och blicka framåt mot Leksandsmatchen imorgon lördag. Tack Peter. Jag vill stå här utanför Monitor ERP Arena i Gävle. Det är dagen efter förlusten mot Brynäs. Jag har med mig Magnus Wenström, vår målvaktstränare och videocoach. Magnus, hur har natten varit? Natten har varit bra. Jag har sovit gott. Han har kanske kunnat sova lite grann bättre om vi har haft med oss 3 poäng, men så är det ibland. 43 skott igår på Samuel Larsson i Brynäs-målet, men bara ett slank in. Vad tyckte du han gjorde så bra? Nej, han dels är det en duktig målvakt och sen så han positionerar sig bra och hade den där lilla flyten som krävs för att kunna rädda 43 skott. Så att, han är en jättefin match och otroligt att den kom mot oss. Vänder vi blad efter träningen och lunchen så går bussen till Leksand och match mot Leksand imorgon eftermiddag. Hur går era tankar inför den matchen? Ja, vi har väl börjat så smått fundera på det, men nu är det först och främst fokus på träningen här, så att vi gör en bra träning och kör av oss lite grejer från igår, men ändå har ett fokus för att det är den enda träning vi har inför kommande match. Vi har ingen träning imorgon, så att fokus på träningen först och sen så blir det att vi börjar prata mer och mer om läxan här i bussen på vägen upp. Så att, men vi tar med oss rätt mycket, eller många bra grejer från gårdagen och jag hoppas vi kan fortsätta spela det typen av spel som vi gjorde igår imorgon mot Leksand också. Allt snack om Leksand hittills i alla fall har handlat om en första kedja som levererar. Såklart har ni koll på den. Ja, de är ju jättegiftiga. De spelar ju för väldigt mycket spel i både i powerplay och i 5-5, så att det gäller att vi har koll på någon av dem i isen och är försiktiga att inte ge dem någonting offensivt, utan det får vi prata igenom definitivt. Några förändringar i laget att vänta inför måndagen? Det har vi inte riktigt bestämt oss ännu. Vi får väl prata lite grann efter träningen här och se hur vi gör med laguppställningen imorgon. Men det är ju samma trupp som kommer till spel som vi hade igår, sen får vi se hur vi formerar den exakt. Morgon Leksand borta. Vad förväntar vi oss där? Vi ska väl fokusera på vårat spel och spela som vi gör igår egentligen. Fortsätta att trycka på och vara starka offensivt och sen försöka hitta nätet. Vad är det man rent konkret ändrar på så att säga från igår till imorgon då? Svårt att säga. Jag tror inte man ändrar på så mycket, utan det är mer att vara väldigt noggrann när man väl får lägena och försöka trycka dit den. Sen självklart mycket folk på kassen och skymma deras målvakts hjälp. För egen del, spelat på kanten ett par matcher nu, hur känns det? Nej, men jag tycker det känns helt okej faktiskt. Jag tycker jag börjar komma in i det. Spela med Rufus nu som center och vet att han kan sticka framåt och jag kan täcka upp för honom där som center. Så jag tycker det skiljer sig inte jättemycket mer än att jag ska hålla mig lite mer på kanten. Det här med att vara ute på roadtrip i 4 dagar, hur är det? Sover i hotellsängar och sådant? Ja, men det är kul att vara iväg med laget så här. Bra sammanhållning och man hittar på mycket. Så det är bara positivt för laget, tror jag. Tack för det, Lasse. Rögle fortsätter alltså sin roadtrip med match mot Leksand i Tegera Arena imorgon. Båda lagen kommer med förluster i ryggen inför det mötet som börjar klockan 15:15. Rögle tränade i Gävle idag innan de satt sig på bussen för att åka vidare till Leksand. Och så här såg laguppställningen ut dagen efter Brynäs-matchen. Matchen i Leksand, alltså 15:15 imorgon lördag, följ den på C More eller i våra sociala kanaler.